Take me back to the old dirt road where Mama and Papa used to go. Let's sing all them songs from a long time ago and pine for them old days of yore. Well, let me run through the breeze like the leaves on the trees. Let me fly like the leaves when they fall. Take me back down the old dirt road. Jag vet inte vad folk håller på med om de inte jagar. Eller varför. Det känns ju meningslöst. Välkomna! Kliv på! Jag har ju alltid jagat ganska mycket. Försökt jaga så mycket som möjligt. Och fastnade där under en period för det här med lockjakt på räv. Som jag inte kunde hitta någon som kunde hjälpa mig med. Så att jag drog igång det ganska mycket med tips som jag hade fått i USA. För jag jagade rätt mycket i USA från millennieskiftet och framåt en 10 år. Så här. 1, 2, 3 gånger per år. Kom i kontakt med det där, fick det att funka hemma och sen blev ju det en grej i sig. Så vi gjorde film och jag höll kurser och föreläsningar och allt sånt där. Så det var väldigt mycket rävlock. Men idag så är det mycket fågeljakt. Det är alltid lite klövvilt, det är alltid lite annat. Det är räv under säsong och sådär, men mycket fågeljakt är det. Och jag är ju inte anställd, jag har ett frilanskontrakt med Svensk Jakt. Jag har skrivit jägarskoleboken som används nu. Och jag håller fortfarande lite kurser och föreläsningar. Jag har lite skyddsjaktsuppdrag. Så jag skjuter räv åt Länsstyrelsen i fjällen med jämna mellanrum. Och sen så har jag varit iväg på även de här getjakterna som Jägarförbundet har tagit på sig i Karibien. Lite smått och gott. Men det är ett pyssel. Men det är liksom ett jaktligt tema hela året. Här har jag ju ett litet allrum kan man väl säga. Det är lite bibliotek och lite jaktprylar förstås. Huset är ju litet så jag måste använda alla utrymmen. Men ja, här är lite verktyg och sånt där som behövs fixas. Det är kronograf och finns några ytterligare kronografer och ja, extra av allt. Olika benstöd, tripoder, bipoder till olika jakter. Alltså det är ju väldigt, ja, jag har ju mer än vad jag behöver men jag har samtidigt har jag en ganska klar uppfattning så beroende på vilken jaktform det är, vilka krav som ställs så väljer jag olika grejer och därför blir det till slut ganska mycket. Lite and- och gåspiper och någon rävpipa och är min gamla ryggsäck som jag alltid brukar sitta på när jag lockar räv. Här är lite extra piper. Här är lite extra förråd av allt möjligt. Räv och gås och and och... Jag måste prova vilken som var bäst. Alltså när jag började här själv så kändes det som att det var ju bara jag som höll på. Och det fanns ingen att fråga så jag beställde all möjlig skit från USA. Jag spenderade naturligtvis en förmögenhet på det här men det var ju värt. Tills jag hittade det jag tyckte funkar bäst. Och då körde jag på det. Men ja, den här är också full av lockpiper men man behöver bara se så många. Sen är det liksom. Och sen fyller de lite olika funktioner. Alltså om jag ska ut på räv så har jag ju minst 3-4 piper med mig för att kunna lösa lite olika ljud. Så kommer de inte på det ena så kanske de kommer på det andra. Hör de inte. Alltså det här är väl normal uppsättning för på räv. Den här kan jag göra lite rävläten med om jag behöver härma en räv. Vilket ibland hjälper. Ett naturligt harskrik. Fågelskrik. Och så ett kraftigt harskrik. Så ibland då, inte minst när jag är uppe på fjället så kan jag se ibland att de hör inte den här. Jag kan se en räv kikare på långt håll. Och så hör de inte den lilla pipan, då plockar jag fram den stora. Och då brukar jag kunna få fart på dem. Den här är ju lite, den går ju knappt att få tag på längre. Men den här kör jag mina fågelskrik med. Vanlig harskrik bara. Lite olika oljud. Ja, mitt första fällda vilt, matvilt, då var jag 11.
Men det är ju som sagt det är preskriberat sedan ganska många år sedan. För det är ett tag sedan jag var 11, så att det är lugnt. Och då var vi ute, min minsta lillebrorsa föddes då. Så han var i barnvagn, farsan gick med mig. Jag och han gick med salongsgeväret och lillebrorsan i barnvagnen. Och så gick vi en lång promenad på en skogsbilväg. Och så hörde vi en järpe som visslade. Och han hade med sig järppipan. Så jag satte mig i förhåll. Och så började han vissla och så kom den där järpen upp. Och så jag sköt den där då, med 22an. Och det var ju stort. Det var oändligt stort egentligen just där och då. Men jag hade den där fixa bilden av att tjäder var inför det coolaste man någonsin kunde. Så det var därför jag skaffade en filmspets när jag var 15. Så det var stort då. Det är fortfarande stort. Jag jagar mycket tjäder fortfarande. Det är ju på ett vis top of the line. Jag är uppvuxen i Västerbotten. Växte upp på en liten gård. Farsan väldigt jaktintresserad. Och liksom en kustvinkel på alltihopa. För han jobbade i flottan tills vi flyttade upp. Så jag var 5 år när vi flyttade upp från Stockholm. Men han var ju alltid lite dragen till havet. Och farfar var fyrmästare ute på Bjurklubb dessförinnan. Så vi hamnade där ute mycket. Vi hade en sommarstuga på kusten. Men han var väldigt jaktintresserad och vi började tidigt kan man väl säga. Men mycket harjakt, älgjakt då. Det var ju älgexplosionen. Jag hann ju vara med på lite älgjakt de här bästa åren. Men jag fastnade inte helt för det. Jag tyckte det var kul, men det var mest jobb. Det var liksom, de åren var det ju lite jakt och sen till slakteriet och stå där då. Så jag fastnade rätt fort för friheten i fågeljakten. Jag var jaktprovsdomare när jag var 17 och det tror jag kanske fortfarande den yngsta jaktprovsdomaren i Sverige, vad jag vet i alla fall. Så dömde finspetsar i många år, träskällare på jaktprov. Jagade mycket sånt. Sen pluggade jag på Skogis och då lyckades jag pricka rådjursexplosionen i Mälardalen och ja, i hela södra Sverige. Så då fick jag vara med på det tåget lite grann. Och sen läste jag journalistik för att jag insåg det var väldigt ont om skogsjobb just då. Det var lite lågkonjunkturen på 90-talet. Då kom jag ut. Det fanns inga jobb. Så jag läste direkt 1 år till journalistik. Och hade en tanke att jag skulle jobba åt jakttidning. Vilket det sen blev. Och så har jag varit... jag hade några projektjobb men började frilansa åt Svensk Jakt. Sen hamnade jag på Svensk Jakts redaktion som nyhetsredaktör i några år. Sen har jag jobbat som jaktvårdskonsulent i Norrbotten. Och sen har jag frilansat. Ja, men jag testar ju vapen åt Svensk Jakt mest varje månad. Och då har jag ju min standardutrustning, jag tar kronografen. Och så tar jag den här väskan, här har jag lite alltså alla små verktyg och tavlor och sånt. Skjutstöd, tavelställ. Och så brukar jag filma lite grann så jag har en liten enkel tripod för det också, den står där i hörnet. Men det är ju de grejerna jag har med där. Jag gillar att komma med på en drevjakt. Jag planerar ju inte min jaktsäsong runt drevjakter. Men jag tycker det är kul. Men alltså det är ju alltid kul när det kommer klövvilt i pass. Det är ju så. Det är ju spännande. De är ju fina och roliga och det är alltid kul sådär. Men jag kan... Det börjar liksom klia lite grann när jag blir utställd och hela dagarna går och det är bara folk som säger åt mig, stå här nu tills du är färdig. Och sen kommer de hämta mig och så stå här nu tills du är färdig. Och så kan jag inte påverka någonting. Det är nog lite grann därför som jag föredrar ensamjakten. Alltså, om det inte händer något, då vill jag ju hitta på någonting. Alltså, hur kan vi... Okej, det händer ingenting just nu. Varför? Vad kan jag göra åt det då? För det här duger inte. Och det är lite... Alltså, klövviltjakter och drevjakter, man hör ju alltid om folk som skjuter mycket. Det är de som berättar. Och vi var på fantastisk jakt. Men alltså, det är rätt jävla många dagar man bara står där på sitt pass också. Och man kanske ser någonting, men det smäller i alla fall inte. Och då bör man tänka så här. Fan, tänk om jag hade varit ute och jagat tjäder nu. Eller tänk om jag hade suttit och jagat änder i det här fina vädret. Oj, vad mycket grejer det skulle ha hänt då. Så att jag är väl förlorad som klövviltjägare egentligen. Jag passar alltid på varje år. Jag tycker alltid att det är kul, men i begränsade mängder. Det här är lite arbetsbänk och just nu så... Jag jagade skarv förra helgen och jag såg en del skarvar som skyggade. Så då insåg jag att om de skyggar så måste jag göra om någonting. Så nu håller jag på att klä... Några av de här ska sitta på duvsnurran och flyga. Men jag såg det blänkte rätt kraftigt i varje varv. Så nu håller jag på att klä dem i en sån här sammetsliknande. Så nu ska det inte blänka något mer. Så den får vi se. Nästa gång så åker de dit. Och den här har jag, det är också ett experiment. Jag kommer nog måste dämpa ner den här också. Men det är ett av årets små försök. Jag ska se. Den kommer inte att flaxa så här fort. För jag har en hastighetsregulator. Men den ligger undanstoppad.
Och så går den med timer. Så slår den en stund. Och så pausar den. Och så sitter den. Men jag kommer att dra ner hastigheten på den med timern då, så att den, eller med den där regulatorn, så att den slår lite långsammare som en skarv som sitter och torkar vingarna. Och därför att rörelse är alltid bra. Alltså i alla bulvanbilder, det kommer alltid att lura bättre om det rör sig lite grann. Att jag kom in på änden och gässen så mycket, det var väl egentligen lite tillfälligheter. De här åren jag jobbade nere i Småland, då hade vi tillgång till lite gåsjakt uppe runt Tåkern. Det var ju spännande. Men jag fick ganska fort en känsla av att det här med att sitta och skjuta gäss på sträck och sånt, det är inoptimalt. Så började man söka och så hittade jag ju framförallt amerikaner. Så jag började ta hem lite bulvaner. Och från början var det så att skulle du ha något vettigt fick du beställa det från USA. Så det var liggömslen och bulvaner och sen började jag sakta men säkert. Och det var det mer och mer. Och jag tittade på och läste mycket amerikanskt. Jag hade tidningar och jag såg på YouTube och jag kollade på allt som fanns. Beställde DVD-filmer och allt möjligt och piper och så. Och sen så samtidigt så gick det inte att undgå hur mycket de höll på med änder också. Och det tyckte jag verkar jävligt kul och lite konstigt att vi inte höll på mer med det. För jag tycker ju att klappa upp änder ur en damm och skjuta på dem när de flyger förbi är... Ja, men det är klart jag gör det. Om någon säger kan du stå här och skjuta ner änderna som flyger förbi, då gör jag ju det. Men jag går inte igång på det. Det finns ju ingen problemlösning inblandad. Men sen så för några år sedan, en kompis till mig som tyvärr har dött sedan dess, han och jag tog hem varsin andbåt från USA. Och så började vi ligga ute i vassarna kamouflerade och köra vättar och lockpiper. Och de här låg på ett par $1000, så vi tänkte ja men det blir väl ganska billigt. Så vi beställde 2 sådana här. Och det vart ju en jäkla historia. Det tog ju ett halvår och sen först fick vi betala lastbil till Florida och sen så var det en kille som hjälpte oss att få dem på en container och så fick vi betala det och sen fick vi betala tull och moms och så fick vi betala mer för containern och sen så fick de åka lastbil från Gävle upp så fick vi betala det. Så att till slut så är det här en jävligt dyr båt. Men det har ju varit roligt nu. Jag har ju kört stenhårt med den här i några år. Och det är jävligt roligt. Nu är det lite provisoriskt allting, men man fäller ju igen den här. Så det är egentligen ett flytande liggömsle. Den här är ju då förstås. Den här sitter hunden faktiskt på i den här baljan. Så han har den där för att han ska slippa sitta i vatten, då, för han drar in vatten. Så sitter han här och så kan man fälla den här över, så sitter han och så kikar han upp där och så kikar jag upp där. Och så spär vi på med så mycket vass vi kan. Skjuter änder och en del gäss som flyger in och ut från sjöarna och sådär. Väldigt roligt. Den där motorn, det är ju sån här lite longtail så man kan ju köra på hur grunt vatten som helst. Däremot blir det lite skador så jag har kört på en del sten, så att den här våren kommer jag att plasta lite grann igen. Jag gjorde det för 2 år sedan också, nu gör jag det igen. Men det är det värt. Det är roligt. Ett roligt projekt. Den gamla hunden har ju rutinerna helt klara. Han hoppar ju bara upp och sitter i lådan. Det är ju helt okomplicerat. Den nya hunden har inte lärt sig alls än, så då får vi se. Men med lite envishet ska han väl lära sig han också. Och då börjar jag känna att det måste förfinas lite grann. För man ser ändå att de kommer in. Jag tycker vi är väl dolda liksom. Och så funkar det inte alltid som det ska. Och jag tycker att målet är att det alltid ska funka som det ska. Kommer de in så ska de tro att mina vättar är riktiga änder. Och så ska de inte se gömslet och så ska de komma in och landa som om det fanns inga problem i hela världen. Annars är det för dåligt någonstans. Och det första är ju gömslet, för i 9 fall av 10 så är gömslarna för dåliga. Men vi tog det där så pass långt så att jag kände att nej, fan också. Så då började jag flocka vättar. Beställde flockpulver, det är nylonpulver. Beställt från England i stora påsar. Och sen har jag suttit i källaren med ansiktsmask och allting. Och så har jag målat och så har jag strött på det här. Då får jag en matt yta som inte blänker. Och redan där har du en stor skillnad. Alltså när jag ser dem på vatten så ser de mycket mer levande ut än plasthanker brukar göra. Och sen har jag suttit och airbrushat och sånt där. Och det där är ju bara, eskalerar ju. Så att jag har ju en tendens att gå all in på sånt där. Så att jag har ju då gjort en jävligt massa vättar och en hel del gåsbulvaner. Gåsbulvanerna, det håller inte, det är för mycket jobb. Det är för stora ytor, för mycket jobb. Det går för mycket material, det tar för mycket tid. Och dykänderna, där har jag gått tillbaka. Så de gör jag nu med sprayfärger. Men jag har ju provat lite olika sprayfärger, så det är bra sprayfärger. Så det är ju mest svart och vitt och sånt där. Så det fixar jag och det håller jag på med lite grann här nu också. Men gräsänderna kommer jag fortsätta
airbrusha och fixa och flocka. Och det betyder att jag får renovera lite varje år för att det nöts och så här. Jag får fixa det, men det är en del av det hela. Så det har blivit en liten grej, en liten hobby i hobbyn. En av alla. Lite mellanlagring av vättar. Här är lite fixade, sådana som den vi säljer. Och sen är det lite honor från förra säsongen, hanar i övergångsdräkt i september ungefär. Och sen fullfärgade hanar. Men de här nere behöver renoveras lite grann för de har blivit lite nötta i höst då. De gick mycket de här. Och så är det ju färgavdelningen. Jag har ju en renoveringsavdelning för vättar här. De är med färger, penslar, ansiktsskydd, allt möjligt. Som man kan behöva i sin lilla hobbyverksamhet. Och sen här finns det flockpulver om man ska flocka vättar. Litet urval kammonät för de vardagliga behoven. Här är tält, vintertält, lite tältgrejer, förråd och sånt där. Och sen här under torktvätten så har jag hemmagjorda skarvsilhuetter. Flockade förstås, så de är ingen blänk i de här. Bra att ha. Här inne är det duvbulvaner och lite mer motoriserade anvättar. Duvsnurran och annat sånt där så man kan behöva ha, förstås. Här är det airbrushverkstad, så därför så, eftersom det är det så har jag hängt den här framför den stackars bergvärmepumpen och allt det där så att de ska slippa bli alldeles nersprayade. Här är lite knipvättar. De är i och för sig nya men jag tyckte det var dåliga färger på dem så jag gör om allihopa. Och så är det gamla kniphonor som jag har flockat och målat, men de här behöver mörkas ner. De behöver vara lite förblekta de också, så de ska få en omgång. Och så är det vitkindade gäss, silhuetter, sockar, gamla grågåsskal som jag har gjort om till vitkindade gäss. Och ja, lite extra kamouflage, diverse prylar. Det är bra att ha, alltså vad man än vill ha så vill man ju helst att det ska finnas i huset. Man ska inte behöva fara och köpa det, så att här har jag det mesta jag behöver. Under några år så frilansade jag åt Jaktjournalen istället. Så jag slutade med Svensk Jakt och sen så var jag på Jaktjournalen några år. Och i slutändan på det, när jag kom tillbaka till Svensk Jakt så i samma veva så var det på gång en ny jägarskolebok. Och då fick jag frågan om jag kunde skriva den. Så jag har skrivit den nya jägarskoleboken med stor hjälp av en faktagrupp på Jägarförbundet, så att jag hade liksom en grupp att bolla med så att jag kunde ta ut svängarna och skriva vad jag tyckte och sen kunde de säga att nej, det där är nog inte riktigt rätt. Så det var ju ganska tacksamt. Stort jobb och det är ganska kul för man hör ju ändå av rätt många som läser Jägarskolan faktiskt. Och den är tjock, den kan nog skrämma folk lite grann, men när öppnar man den så är det mycket bilder och sånt där så att den är rätt luftig. Det känns ju onekligen som en liten, ja men det är en liten milstolpe ändå i den jaktliga karriären att skriva jägarskoleboken tycker jag. Så att det är roligt. Första jaktboken. Då var det ju, ja, bara ringduva, mört, regnbågargäddor. Det var fiske och jakt. Men jag har ju hållit i det här. Det blev det fort. Från början var det bara typ en liten notering så här. Och sen blev det mer och mer historier. Och nu har det blivit så att det blir längre och längre om varje jakt. Jag vill ju som kunna gå tillbaka och analysera vad som hände och därför måste jag skriva upp en massa saker som jag inte ens vet om de är viktiga ännu. Så det är väder och det är miljöer och det är lockpiper och riggningar och ofta skisser över hur jag har satt vättarna och hur jag har suttit och hur jag maskerar mig och sånt där. Så att det blir mer och mer. Det är kul att ha. Sen vet jag inte, det är inte så lätt att söka i men det finns där. Om man orkar. Ja, ni bad ju att vi ska plocka fram någonting som vi kan samla in lite pengar till Barncancerfonden. Jag förstår att det är Tradera som är forumet. Då tog jag fram den här. Det är en liten rävtavla som jag har gjort. Nu är det en liten skada i den här. Men den är ju fortfarande rätt unik och jag har ingenting bättre liggande. Därför att jag har inte målat så mycket på senare år. Så att jag tänker att den får gå så får ni ta det för vad det är. Och sen så tog jag en sån här gräsandvätte som jag har flockat och airbrushat. Mycket naturtrogen, utmärkt jaktvätte. Men man ska veta att de slits lite grann. Så att använder man den praktiskt på jakt så kan man börja bättra på airbrushen en gång om året. Men det får ni ta som ni vill. Ni kan ju ha den som en prydnadsgrej också. Om man jämför med grejerna som fanns runt omkring mig när jag började jaga så var det ju
det fanns bra studsare då också. De är väl kanske det som har utvecklats minst. Men det är ändå så att de är mycket jämnare idag. Det är mindre risk att vi får ett måndagsexemplar. Ammunitionen har blivit bättre. Optiken har blivit mycket bättre. Och all den mjukvaran som finns runt, till exempel runt långhållsskyttet. Det har ju påverkat mycket. Alltså jag kan ju skjuta skott som jag hade inte klarat dem när jag började jaga. Och nu vet jag att jag klarar dem. Och det använder jag. Jag använder avståndsmätare, tycker jag är alltså för de jakter jag håller på med så är det en otrolig hjälp. Jag har inte hållit på så hemskt mycket med termiskt och mörkersikten och sånt, men jag har börjat använda termiskt handhållet lite grann. Jag tycker fortfarande kanske att det känns som fusk i vissa sammanhang. Det kan finnas en liten tendens att man ska använda de här hjälpmedlen för att man har liksom en rätt att lyckas. Man köper ett dyrt arrende så då har man en rätt att lyckas. Men det tycker jag egentligen inte att man har. Alltså man måste ju kämpa för att vara värd sitt vilt lika fullt. Och det är en balansgång det där. Men samtidigt så förr eller senare så börjar jag ju ändå använda alla nya grejer själv också. Så jag kan inte säga åt någon annan att inte de ska göra det. Jag hamnar ju där till slut. Då ska vi se. Här är då lite hagelsidan. Och då har jag ju två hagelbössor. Det är ju den här gamla. Jag har inte bytt hagelboxen. Jag köpte den här och det är länge sedan. Men det här är väl vad jag tycker det är ju det absoluta minimumet om man jagar mycket med hagel. För att bocken är, eller en side-by-side kanske, är ju överlägset trevligare på sällskapsjakter. Alltså är du bland folk så är det mycket trevligare att kunna bryta bössan. Och sen så, ja, jag gillar den. Jag använder den ganska mycket när jag går med stående fågelhund. Och sen så halvautomaten använder jag på alla gömslejakter. För att jag tycker det är helt överlägset att ladda om i gömslet. Plus att det tredje skottet är bra att ha ibland. Och då blir det ju det att i och med att jag bara har den här på i gömslen nästan, så finns de i kammo så tar jag dem i kammo. Det är inte något så här estetiskt val utan det är ett väldigt praktiskt val. Att jag tycker att det ska vara så. Det här är en Benelli M2. Den är 12, jag tror det är 1286. Nej, 1289 menar jag. Jag skjuter aldrig några sådana patroner för jag tycker bara det är dyrt till ingen större nytta. Jag skjuter mest 1270, 1276 men oftast ganska öppen borrning. Jag brukar skjuta, det sitter en kvartstjåk i den här nästan hela säsongen. På senhöstjakterna så kan det hända att det kommer i en halv tjåk. För kniper och sånt som slår lite längre ut då. Ja, om jag tror att det blir till långa hål. Men jag har nästan aldrig någonting trängre än en halv tjåk i den här bössan. På duvjakterna som jag använder den på också i början på säsongen, då kan det vara att det sitter en skitchock i den. Det är liksom, det är inte, om du får för långa skotthåll så är det ju inte bössan som ska lösa det, utan då gör du någonting fel. Alltså, får du långa skotthåll på fågel hela tiden så är det ju du som behöver göra någonting bättre. Inte bössan som behöver nå längre. Det är alltid ett misslyckande att behöva skjuta på långa håll. Men till exempel det här i början när man var nybliven jägare och sköt med kula, så man kan tycka att ja, men det är bråttom, man tar inte tillräckligt bra stöd och sen så vinglar man runt och tycker ja, men jag är mest i det vitala området, det här borde gå bra. Det går ju aldrig bra. Utan är man inte riktigt nöjd, ta ett omtag, liksom, ta ett andetag, försök förbättra stöd. Inte lita på turen, för det är inte turen som gör att du träffar förberedelserna. Och med hagel så är det är väldigt lätt att skjuta på för långa håll. Det är onödiga misstag. Men den här då, den här är ju en gammal Beretta Silver Pigeon. Den här har jag oftast skit och kvart i tjåken. Så lite fram på säsongen kan det också hända att jag går upp lite grann så det kanske har kvart och halv eller något sånt där. Men brukar inte vara några trånga tjåker i den här heller. Det kan hända att jag byter ut den här en vacker dag bara för att den har varit med så länge. Men den här krånglar ju aldrig. Det är ju en enkel konstruktion och bra. Så att jag har fått snygga till den lite grann. Jag har spräckt någon förstock i bagaget på en resa. Så att den klämdes ihop. Och jag har fått snygga till spången några gånger för den blir burlig om man slår ner. Om man inte är så försiktig. Sen har jag en drilling också. Och den här drillingen är inte som alla andra drillingar. Får jag nog säga. För att
De flesta som använder drilling har den ju så att de vid samma jakt ska kunna skjuta kulpipa som ett alternativ till hagelpiporna. Men jag har haft den här som min fågeljaktsbössa i fjällkanten. Och då har jag Forster och finspets har jag haft nu i många år. Och då har jag den antingen i det här utförandet och då är det en kulbössa. Då kryper jag in på ståndskall och så skjuter jag tjäder med kula så här. Och sen så går jag hem och så byter jag hund i lägret. Och då tar jag av kikarsiktet. Och sen så sätter jag den där så där. Och så drar jag ner den här till 11 mm. Ungefär där någonstans. Och då använder jag den som hagelbössa. Så när jag har den som kulbössa då brukar jag för övrigt även göra så jag får bra koll. Och sen så brukar jag också göra så där. Så att jag kan skjuta liggande och ta rekylen även när jag liksom ligger genom kikarsiktet ganska högt. Och i all enkelhet så tror jag det här är den detalj som har gjort mest för den jaktliga precisionen. Den här skjuter inte fantastiskt med kulpipan, den skjuter okej, men den skjuter inte fantastiskt. Men det har ändå alltid funkat på jakt. Därför att jag tycker att jag skjuter med den tillräckligt bra för träskäljakten. Men det här har hjälpt jättemycket att få upp kolv. Så att för då ligger man också, så skjuter man ofta gärna lite uppåt och så har man lite högt så här. Och har man då inte det här, då slinker den gärna så. Och det kommer direkt att ge mer spridning i skotten. Det är en Blaser D99 det här. Det är kaliber 20 och 6,5-55. Eftersom jag mest har den till träskäljakten så hade jag kunnat ha haft en klenare kaliber. Jag kunde ha haft en 22 hornet eller någonting. Men det är en liten fördel att det är klass 1. Då kan man ha den till lite fler saker. Sen är ju inte den patronen idealisk för att 655, utdragen kan tappa hylsan. Kan jag göra. Men jag har inte tyckt att det var någon stor sak. För som sagt, när jag har den på träskälajakt då skjuter jag ett skott i lugn och ro. Och när jag skjuter det skottet då antingen får en fall eller flyget. Så att det blir liksom aldrig snabba omladdningar på det sättet. Kikarsiktet är en Vortex Razor LHT 3-15. 44 tror jag det. Och jag hade en 1-8 på den här innan. Men jag tycker den här är bättre. För som träskäljaktssikte så kan jag vilja ha lite förstoring för att se detaljer in i trädkronan om jag ska trockla in ett skott på en tjäder som sitter lite dolt. Men fördelen med den här modellen är att den har en parallaxjustering som går ner till 25 yards. Så ungefär 20 meter då, drygt. Och det gör att jag får skärpa i bilden på 15 gånger. För den 1-8 som jag hade innan, den hade ingen parallaxjustering. Så drog jag den på 8, då blir det alltid oskarpt på 20-25 meter. Det kan man kallt räkna med. Så ligger man där och så vill man dra upp förstoringen och se detaljer och så blir det oskarpt istället. Men den här så kan jag dra upp förstoringen och så kan jag ställa parallaxen och då får jag skärpan. Och då blir jag mycket effektivare på kort håll. Så den här är lämplig för ändamålet. Men när jag skjuter hagel då tar jag ju förstås bort den då, som sagt. Om det är någonting som jag har hängt upp mig på genom åren så är det väl det här att man ska fortsätta lära sig saker. Det tar inte slut för den dagen man tror att man kan allt. För då blir man bara sämre. Alltså, jag försöker lära mig något nytt varje år. Och om jag tycker att någonting kanske att fan nu kan jag det här, då kan det nästan bli lite tråkigt. Och då brukar jag försöka foka över på något annat. Så jag har bytt spår lite grann under jakt för att få vara nybörjare. Det är roligt att vara nybörjare för då får man lära sig mycket. Så att det är nog kanske det jag tycker är nästan kärnan av alltihopa. Jag vill lära mig något nytt hela tiden, helst. Den gamla forskaren, det är ju 2 trävårdsforskare. Den gamla Hector här, han är ju väl inkörd både som stående och apportör. Han är faktiskt han är ganska duktig. Men han har fått problem med artros. Han fick en ersättare här nu och den unge här, Nero här, han är inte så skolad ännu. Så han har allt sitt lärande kvar. Men de har ju bra sällskap av varandra så de roar sig. Det här är ju tillbehöret för vinterjakterna. Alltså, det är ju därför vi vill ha klass 3 på kulbössan. För då kan man fara in i ett område, slå upp tältet, ligga och jaga tjäder. Och så får man transportera vapnet på skoterkälken. Använder den på ripjakterna. Använder den när jag är uppe och far i stugan överhuvudtaget på vintrarna. Och sen på länsstyrelsejakterna på räv på våren också. Så den här går ganska mycket.
Alla som gillar att köra med lättpackning och som är duktiga på körskoter, de tycker att det här är en gubbskoter. Men de kör och fräser med sina små maskiner. Men den här är bra när man ska dra någonting. Och det är ändå 155 hästar så man gasar sig ur det mesta också. Om den bara mattan tar så kommer man loss. Jag gillar den här. Lite tung att lyfta i när den kör fast, men det får man hantera. På hagelsidan nu så har det blivit så, i och med att det har varit så mycket på gång, det här med blyförbud och så har det ju varit mycket experimenterande och jag testar rätt mycket åt Svensk Jakt, så att det är en blandning av patroner här. Men om jag ser nu vad jag skjuter på änder och gäss och skarvar och sånt där sista säsongerna, så är det den här lite snabbare, alltså den här hyperstilen. 2, 3 och 4 i olika blandningar. På änder är det väl 4 eller 3, kanske 4 tidigare på säsongen när det är mer kricker i farten och sen så 3. På gässen så är det väl gässen och skarvarna, så tenderar det att bli 2, kanske 3. Men jag tycker de funkar ganska bra faktiskt. Det är ju en vass patron. Jag tänker att den är kanske inte så skonsam mot en bössa över tid om man skjuter tusentals skott. Men jag tycker den funkar rätt bra. Jag har skjutit lite bismut och lite tungsten och sånt där, men det är mer på experimentstadiet för det är för dyrt i praktisk jakt. Alltså. Jag förstår mycket väl att man skjuter tungsten om man jagar räv eller rådjur eller lodjur framför en drivande hund eller något sånt där. Då är det helt logiskt, men när man jagar fågel kan man kan inte skjuta tungsten om man inte har en helt obegränsad budget, för att det går ju gärna några askar när man är ute och då kostar varje skott 100 spänn, så blir det fort tråkigt. Det håller inte. Det är det skåpet. Sen kommer nästa skåp som är lite mera kulorienterat. Jag hoppas att det blir förändringar på vapengarderoben nu. För jag har alltid tyckt att den är bizarrt liten. Alltså, jag har inte mer än 6 vapen plus extra piper själv. Så jag har inte provat att testa gränserna. Och det beror ju delvis på budgetskäl. Jag har inte råd att köpa hur många som helst. Ska jag köpa något vill jag att det ska vara bra. Men det har ju varit till exempel så att du inte får ha 2 bössor som gör mer eller mindre samma jobb. Det är därför. Och det tycker jag, det är helt självklart att du måste ha 2 bössor som gör samma jobb. För att om du har planerat en hel höst och så går du rätt in i säsongen och så pajar någonting. I frågan om vapen tar det ofta tid att få något laget eller utbytt, och ska du ha något nytt så tar det hur lång tid som helst. Så då förstör du en hel säsong. Så att jag tycker det ska vara helt självklart att man ska få ha i princip dubbletter på alla sina viktigaste jaktvapen. Har vi en R93. Och nu sitter 17 HMR växelsatsen på. Så det här är 17 HMR. Den har jag till ripjakten. Det kan man nästan gissa här. För här är det då... nu ska vi se. Det där är storlekstabell. Så här kan jag mäta i kikarsiktet. Det är ett graderat riktmedel i den här. Kan jag mäta hur stor ripan är. Så om jag av någon anledning inte har med mig avståndsmätaren eller slutbatteri eller inte får en mätning, så kan jag mäta ripa där. Och här är riktpunkterna på olika avstånd i förhållande till centrumkorset. Centrumpunkten är inskjuten på 100 då, så är det upp och ner. Ammunitionen som den är inskjuten med och förhållandena som den är kalibrerad för. Och sen en liten enkel avdrift för 2 meter i sekunden sidvind. Bara för stöd för minnet om man inte kommer ihåg det när man är ute. Så den har jag. Och där har jag har växlat lite grann mellan 17 HMR Gamepoint som en liten blyspets och helmantel. Och båda funkar. Jag tycker Gamepointen blir lite slaskigare i ryggsäcken, men det blir lite mer knall och fall. Man kan argumentera att den ena är bättre än den andra. Jag håller på att utvärdera det. Jag kommer antagligen aldrig bli säker. Men till den bössan har jag också en liten som jag har ganska gärna till smygjakter och sånt där. 655, vanlig standardpipa, lätt dämpare. Och en 2,5 till 10, bara 50. Inget konstigt, bra optik. Jättetrevlig om man ska smygjaga rådjur eller hålla på med något sånt. Och sen har jag en 857 som jag också har till den här då. Och det är väl den jag har. Om det blir drevjakter och sånt så tenderar det att bli den pipan. Men då brukar jag ha båda de här sikterna med. Så att om jag går ut på pass så är båda de här inskjutna med den. Och så tar jag det som hamnar på ett öppet pass, då tar jag kikarsiktet. Och hamnar jag i ett riktigt trångt litet skogspass, då tar jag rödpunkten. På 857 så har jag en Aimsport. Och det är ju en robust, det är ganska tung, men det är ju en robust dämpare som tål vad som helst. Så den har ju varit pålitlig som bara den. Det här är ju en gammal VMAC. Liten smidig dämpare.
Och den dämpar kanske lite mindre än de största dämparna, men jag tycker inte att det är så stor prioritet. Jag är redan så pass bullerskadad så jag har ändå hörselskydd för det mesta. Så jag använder nästan alltid aktiv hörselskydd och det där. Och då kan jag hellre pruta lite på dämpningen för att få en lättare dämpare. Och det här är bara en liten RCC på 17 HMR. Och den dämpar ju bra på en liten rimfire. Så den här kan jag ju faktiskt skjuta ut. Det är väl den enda som jag skjuter ut utan hörselskydd lite medvetet. Sen dämpar den ju ändå inte ljudbangen. Och jag kan väl tycka lite grann över tid att jag tycker ändå fortfarande när jag skjuter 17 HMR med ljuddämpare att riporna tenderar att flyga mer än de gjorde förr när jag jagade med 22 long rifle utan ljuddämpare. Och det tror jag är för att det är fortfarande en ljudbang runt kulan när den kommer fram till ripan. Och det verkar skrämma. Rävbössan, rävloppsbössan. Och det här är ju ett bygge. Så det är KS Arms låda, KS Arms pipa och en PC-stock. Ja, jag använder den dels till lockjakt på räv. Och då har jag den här Size Deer rangen. Den här har ju inbyggd avståndsmätare. Men den har ingen automatisk kompensation så jag gör min egen höjdskala. Kalibrerar för det väder som är aktuellt så att jag kan mäta och så kan jag klicka om jag måste. Men i och med att 204 är så flack så behöver jag aldrig klicka på. Om jag sätter in med 2 cm överslag på 100 meter, då ligger jag 2 cm lågt på 230. Så att alla normala lägen är bara att hålla mitt på och skjuta på räv. Varför jag fortfarande använder den här, som är ganska gammal och inte finns i handeln längre, det är en 3-12, det är att den har ganska bra synfält. Dels 3 gånger är ganska lågt. Och sen så har den bra synfält för 3 gånger förstoring. Det är inte alla 3 gånger som är lika stort synfält, men den har rätt bra synfält. Plus att i och med att lasergrejerna ligger här på sidan så tar de inte så mycket ljusinsläpp heller. Så den här är ganska bra i sista ljuset om det kommer räv i skymningen. Så jag använder den för att den har stort synfält. Därför att det är inte rävarna som kommer på långt håll som är svåra, utan det är rävarna som kommer och överraskar en som står bakom en och nosar på skidorna plötsligt och sen springer iväg. De måste man få in fort som fanken och då är det ett stort synfält som gäller. Sen brukar jag likförbaskat sitta på 5 gånger. Därför att det är ett grovt riktmedel i den här, eller det är 3 grova stolpar och så ett centrumkors. Och jag har räknat ut att de grova sidostolparna motsvarar framförhållningen på en räv som springer full fart i 90 grader mot mig. Så att om jag har en räv som rusar full fart, då kan jag använda den grova sidostolpen, lägga den på räven, då har jag framförhållningen automatiskt. Om räven vinklar, då kan jag bara malla in den någonstans mellan centrumkorset och den grova stolpen. Och om den kommer i trav, då är det 1/3 ut från centrumkorset till den grova stolpen. Och inte minst på de här rävjakterna på fjället, då där det är meningen att vi ska verkligen vara lite effektiva, så är det bra att kunna ta de där springande rävarna också. Och det funkar faktiskt förvånansvärt bra, måste jag säga. Det där är effektivt. Så att jag har lite svårt att byta ut den här därför att dels det stora synfältet och sen att jag har framförhållningen uppmätt åt mig redan väldigt, väldigt tydligt. Man kan naturligtvis skjuta på framförhållning i ett graderat riktmedel också, alltså någon jävla mildriktmedel eller, men problemet är att det är mycket svårare att gå in i en skala och hitta rätt streck när det är bråttom. Det är jävligt lätt att hitta det där grova stolpen från sidan. Så det är perfekt för framförhållningen. Men jag använder inte det siktet när det är toppjakt med den här bössan, utan då. Det här är då toppjaktsiktet som jag har på samma. Och det är ingen avståndsmätare där, men det hinner jag ju. Det har jag ju alltid i handkikaren. Och så är det är fin optik, bra klick, allting. Det här är byggt av Schmidt & Bender, men det är designat av Scandinavian Arms och Long Range Design. Så det är liksom en svensk design på ett Schmidt & Bender-sikte. Och det är lite billigare därför att det är ingen belysning i det. Men jag använder aldrig belysning i dagsljus, utan jag använder bara belysning i dåligt ljus. Så på mitt toppjaktsikte så efterfrågar jag inte det. Så jag har alltså det här under midvintern, då har jag det här siktet på 204 och sen så byter jag till rävjaktsiktet sen på vårvintern. Och det är ju 204 Ruger i den här, det är värt att säga, för det är en lite udda kaliber som kanske inte alla riktigt. Den blev aldrig så stor som den borde, men när jag började
ta kontakt med amerikaner och börja lära mig det här med lockjakten. Då introducerades 204 Ruger på marknaden. Jag tror den skapades 2003. Och jag tänkte direkt att det ser ju idealiskt ut för svenska förhållanden. För jag ville ha en flackskjutande kaliber som dödar räven på fläcken men inte skjuter sönder den. Och du kan få en flackskjutande kaliber som dödar räven på fläcken med 22-250 eller många sådana här. Men då kan du inte, det blir alltid slaskigt nästan. Men den här stannar ganska ofta i räven, men den dödar ändå oerhört effektivt. Ett fel som man gjorde från början när man introducerade kalibern, det var att man gjorde en räffelstigning som gjorde den optimerad för de minsta och lättaste kulorna. Och de är inte klass 3 i Sverige, de är klass 4. Så då faller den, för då får du egentligen inte skjuta räv med den. Så att marknadsföringsmässigt så gjorde man lite fel från början. Och jag har provat olika räffelstigningar i min. Jag har ju jag har haft 2 och så har jag haft 3 olika piper tror jag. Bara i den där bössan tror jag har haft 3 olika piper med olika räffelstigningar innan jag hittar den som går bäst. Så att standard är ett varv på 12 tum och jag har ett varv på 11 tum. Men jag har provat 10 och 9 också. Men 11 är optimalt för då kan jag skjuta de kulor jag behöver skjuta. Och det finns inte en bättre rävkaliber. Alltså det finns ju fina rävkalibrar och många är nöjda med sina, men de är inte lika bra som den här, för den här är fantastisk. Alltså den här går ut i 1150-1160 ungefär. Det är en 39 grains kula, så den är just så pass klass 3 så den är godkänd för räv. Men den har rätt högt BC för den är lång och slank och fin. Så litet luftmotstånd, hög hastighet, väldigt effektiv. Får du en kroppsträff på en räv så får du du får i kulden. Och sen så behöver det ändå inte bli så blodigt som sagt. Skjuter du igenom en räv så är det ofta ett hål som en 5 kronor på utgångssidan. Och skjuter du framifrån så blir kulan ofta kvar. Men vi har också tagit med dem ner. Jag har lockat ganska mycket coyoter i USA. Och vi var över för några år sedan, jag och en kompis. Och han hade 20 Warthog som är egentligen motsvarande kaliber. Och så sköt vi den här kulan och vi sköt 34 coyoter och vi skadesköt 2. Och båda vi skadesköt sköt vi framben såg vi, men så tappade vi bort dem ute på prärien där. Men alla kroppsträffar fick vi på plats, eller mer eller mindre alldeles i närheten. Så och då är ändå coyoterna lite större. Så jag är svårt imponerad av den där. Sen skjuter jag en kopparkula på toppjakten. Och det beror egentligen inte på att jag absolut till varje pris ville skjuta en kopparkula, utan det beror på att det finns ingen helmantel till den där jävla kulan. Så vill man skjuta tjäder måste man leta lite grann. Och det här är en 40 grains kula från Hammer Bullets i USA. De gör kopparkulor, skriver på sin hemsida att de kan göra lite custom. Och de hade en 31 grains hålspets. Så jag skrev först till dem och frågade om de kunde göra den utan hålspets, för jag vill inte spränga tjädrarna, och det kunde de. Men då vägde den bara 32 grains. Så då skrev jag till dem igen och så frågade jag, kan ni göra en 39 grains utan hålspets till mig? Och det kunde de. Så att jag har beställt de här efter många om och men, fått hem dem. Det var dyrt och rätt krångligt, men de här skjuter bra. Det är en oerhört fin tjäderkula för toppjakten på vintern. Men jag har haft lite problem med första skottet, att det avviker ur gruppen, alltså första skottet att träffa lite högt. Och det trodde jag berodde på kopparen länge, och jag bråkade som fan om det där och prova. Och inte fått det att funka. Och sen visade det sig till slut att det beror på dämparen. Så att när jag har för tight dämpare, det kan säkert bero på dämpardesign, det är bara vissa kombinationer av kulor och dämpare man ser också, men då träffar första skottet högt. Så nu har jag helt enkelt gjort så att nu har jag dragit dit en annan dämpare, så har jag den här istället. Den här är för 30 kaliber. Men den på 204, då har jag inga problem med första skottet. Så då har jag löst det problemet också. Och då är det världens bästa kaliber för räv. Och en av de bästa för tjäder. Skulle jag bygga en toppjaktskaliber för tjäder, anledningen att man skjuter små kalibrarna på tjäder här uppe, det är ju att upp till klass 3 får du dra på skoterkälken. Och det betyder att du kan komma mycket längre ut i fjällvärlden än om du har en 6,5 till exempel. Och därför är klass 3 rätt populära här uppe. Och den stora kalibern är egentligen 221 Fireball, som är en superfin precisionskaliber. Och det hade mycket väl kunnat vara så att skulle jag ha en enkom toppjaktsbössa, då hade jag kanske också byggt en 221 Fireball. Men eftersom det här egentligen är min rävbössa och jag ville ha den på tjäder, då gick jag den här omvägen. Och det var en liten omväg, det får jag nog säga. Men det är bra nu. Jag söker ju de där situationerna, jag söker ju situationerna där jag kan bli lite nervös. Alltså för
det är svårare och svårare. Det mesta som jag fick puls eller nästan frossa av när jag började jaga får ju tyvärr inte det längre. Det är ju stökigt och kan ju kosta chanser, men det är ju roligt. Då vet man att man lever. Men jag tycker fortfarande att om man jagar med en stående fågelhund, när man jagar in en hund ofta, när det börjar funka och man får de där chanserna. Jag menar när den stående står här nu och liksom det är tidigt i karriären man får göra de grejerna. Det är spännande som fanken. Men det är ju en kort del av karriären så det kan man inte hänga upp på. Men alltså, jag tycker fortfarande när det kommer en räv på lock, när det kommer, jag håller på mycket med änder och lockpiper och vättar och sånt där. När jag får dem att reagera så de kommer snyggt och så tippar in liksom och kommer in som de ska. Då ska jag nog fortfarande säga att det är fortfarande lite puls. Men annars så är det ju tyvärr så att det blir ju lite mer rutin med åren. Det kan inte komma ifrån. En R8 i botten och den här skjuter bra. Men den skjuter inte riktigt så bra som jag hade önskat mig just nu. Så att jag håller på att bygga en ny studsare. Men den har jag inte fått ännu. Det här är 600 Creedmoor, den här pipan. Och den här har jag för lite rörligare precisionsjakter. När jag ska vara ute och kanske åka skidor. Eller jag hade med den här i Karibien förra året och sköt jätter upp i bergen också. Och det är en lämplig kompromiss. Den är tung men den är inte jättetung. På den här nu sitter Swarovski DS. Det här är första generationen. Jag har inte Idas byta sedan dess, men jag har den här. Det är en supereffektiv kombination om man ska skjuta med ganska hög precision på ganska långa håll snabbt. För den här blir rätt snabb. Den har bara en stor nackdel egentligen tycker jag, och det är att mätknappen sitter här uppe. För jag måste bryta skjutställningen för att mäta. Mätknappen borde ha suttit kanske här eller någonting. Men det... Jag tror att i modernare versioner så kommer den med en liten fjärrutlösare med Bluetooth som man kan klistra på något bra ställe, vilket då i så fall skulle vara här så att man kunde mäta och skjuta. Men jag har inte den här när det är extrema precisionskrav. Då plockar jag fram en annan kikare. För att den fuskar bort vissa faktorer som spindrift, att kulan äter sig åt sidan på långa håll och det är ingen Coriolis och inget sånt där. Så den genar lite grann och då har jag den här, då har jag en Nightforce 735 och så mäter jag och så gör jag alla beräkningar själv och så klickar jag in alla värden. Och det här, jag skiftar mellan dem. Båda de här piperna är till R8 och jag skiftar sikte mellan piperna som jag vill. Det här är en vanlig 655, den här är lite tyngre, den har jag väl haft mera på säljakter och skyttetävlingar någon enstaka gång när det nu händer och sånt där. Den skjuter egentligen ungefär likadant som den andra. Men det är möjligt att jag kommer att byta ut båda de här. När jag får den nya 6,5 Creedmoor-bygget så är det möjligt att jag säljer av alltihop det här. De skjuter okej. De skjuter runt 15 mm på 100, båda de här piperna. Men jag skulle vilja ha en som jag kan klämma lite till. Men de här, det är också så när jag får och jagar räv åt Länsstyrelsen på fjället, då har jag med den där om jag ska locka, 204. Och så har jag någon av de här piperna i R8 om jag får syn på räv i lega eller om jag får syn på räv på långa håll så att jag kan liksom lägga upp i lugn och ro och skjuta ett precisionsskott på håll innan jag har stört räven. Den stora fördelen med de här är ju att 6,5 är bättre i vind och det blåser alltid på fjället. Så att 204 har en svaghet så är den att den är ganska vindkänslig. Och det där är ju då kanske inte superpraktiskt för en vanlig jägare som kanske dessutom jagar i södra Sverige och mest jagar klövvilt och det är korta håll och det är en helt annan typ av jakt. Då kan det här fokuset på precisionsbössor vara ganska onödigt. Men om man är här uppe och så ska man jaga topptjäder på vintern och så ska man jaga säl, kanske ute i isen och så ska man jaga räv uppe på fjället, inte in i skogen när de kommer nära utan uppe på fjället där du aldrig kommer nära. Då blir det plötsligt en helt annan sak. Så det här är rätt så anpassat för den verkligheten då. Men det funkar. Alla grejer har sitt syfte i den här högen också. Det dröjde rätt länge innan jag kom iväg till Afrika första gången och jag hade rätt så låga förväntningar. Det var tillfälligheter som gjorde att jag kom iväg och då jagade vi mest oryx på den jakten. Det var avskjutningsjakt så att jag fick skjuta några stycken. Och jag måste säga att det överträffade alla förväntningar och jag blev helt fast. Alltså dels naturen fantastisk. Hela upplägget var jättebra och liksom allt från upplevelser till mat, till viltet vi såg, alla djur man såg och jakterna.
det var inte alls så som man kan tro. Man har ju sett en massa naturprogram på tv och tänker att ja, det blir väl som att jaga i ett akvarium eller fiska i ett akvarium. Men det var det ju inte alls. Och jag har varit nere några gånger. En gång ren fågeljakt och sen några gånger på planescame, liksom antiloper och sånt där. Och ja, det skulle kunna göra hur många gånger som helst. Alltså, är det någonstans om allt var helt öppet och fritt, så då skulle jag kunna bosätta mig i rätt delar av Afrika. Det skulle jag kunna göra. Där skulle jag kunna bo. Vargskinn från Kanada. Skjuter på en åtel. For till Alberta enkom för att jaga varg. Satt 10 dagar och vaktade en åtel 11 timmar per dag. Från gryning till eftermiddag. Så kom den där på andra eller tredje dagen, tror jag. Sköt den, alltså dagen på så kom det en flock, så då sköt jag en grå hane, lika stor som den där ungefär. Den där vart aldrig vägd, men de trodde 50 kilo ungefär, trodde de. Så lite oryx, har jag ju skjutit lite avskjutningsoryxar genom tiden. Springbock också från Namibia. Avskjutningsjakt som vi var på, men just den där var väl lite mer troféaktig, så den fick vara kvar. Tavlan hade morfar med sig från Kongo på 60. Var det 60 eller 61 eller vad det var. Mufflon och Gens från Frankrike, södra Frankrike. Det är ju frilevande mufflon från bergen där. Svartbjörn från Kanada. Det var ju från det området där jag var och jagade när jag var över och jobbade där. Så åkte jag tillbaka sen och sköt den där på våren. Ja, det diplomet där, det är väl, om jag kommer ihåg den här historien som den berättades nu, så var det min farmors far som var lots i Gävlebukten, och under kriget så var det ett tyskt handelsfartyg som gick på grund där ute i en storm, så han räddade besättningen och då fick han åka ner och så fick han det där diplomet. Så det är Hitlers signatur på den där. Och det kan man ju tycka vad man vill om, men han gjorde ju en god insats som plockade i land dem där de höll på att drunkna. Större och mindre präriehöna, det där är ju de exklusiva. Där nu snackar vi de riktiga troféerna. För jag har en kompis från Idaho som ville byta jakt med mig. Han mejlade på vinst och förlust. Alla mejladresser han hittade i Svensk Jakt runt 99-2000 någon gång. Och så undrade han om någon ville byta jakt med honom, för han ville skjuta tjäder och orre. Så jag tog det och tänkte, nu är det bråttom, för alla kommer jag vilja ta det där. Men det var ju bara jag som svarade förstås. Men det slutade med att han och jag flängde runt i Nordamerika och sköt olika fågelarter där över en lång tid. Med planen att skjuta alla lovliga grouse-arter i världen. Det är skogshönsen och riporna och präriehönsen. Så de där två sköt vi i Kansas. Större och mindre präriehöna. Mindre präriehöna är inte lovlig att jaga sedan många år tillbaka. Så det är en mycket exklusiv trofé. Fantastisk. Prärieorre från Wyoming. Där har vi jagat både Idaho och Wyoming. Stående fågelhund ute på öppna prärien. Det tycker jag var väldigt kul. Pronghorn från samma resa. Också Wyoming. Då har jag hört att det har varit snack om kylskåp. Och grejen när man inte är hemma någonting. Så att det blir lite konserver, så blir det lite såser. Jag har ju varit lite järv här, så jag har faktiskt lite sallad här. Den kommer ju att surna om jag inte äter upp den jävligt fort. Men problemet är att jag är aldrig hemma. Så att jag kan inte ha något jätteförråd av färskvaror. Just färskvaror ska man undvika. Om jag var tvungen att sluta med jakt, då fick jag ju hitta på någonting jämförbart. Och det verkar svårt. Alltså jag tittar ju på vad folk håller på med annars, och det känns ju som att bo i en skokartong och springa ett ekorrhjul. Alltså jag vill inte gärna tänka mig jag skulle antagligen fiska mer. Och fick jag inte göra det heller, då skulle jag väl antagligen knarka järn eller någonting. Jag vet inte vad folk håller på med om de inte jagar. Eller varför. Det känns ju meningslöst. Nej, men faktum är att jag vet inte riktigt vad man skulle göra. Jag laddar det mesta själv. Jag laddar inte allt. Det händer att jag köper en ask ammunition också, men jag laddar det mesta. Och det är så. Det vad det nu är. Här är det lite Creedmoor. 140 grains ELD-match. Det är en ganska blöt kula. Det funkar fint på sälar och funkar fint på det mesta. Så kanske inte ska skjuta på några jättestora djur, för den är inte så hård. Och frågan som man ibland får om man tjänar några pengar på handladdar, det gör man ju inte. Det skulle man kanske teoretiskt sett kunna göra om det var målet. Men vad som händer när man handlar är att man skjuter mycket, mycket mer.
Det blir ju en helt annan volym på skyttet. Man testar sina laddningar och man håller igång skyttet på det. Så ska man skjuta mycket så ska man handladda. Inte nödvändigtvis för att det ger någon annan fördel, men att du får mer volym för samma peng och sen får du en bättre förståelse för grejerna. Jag gillar ju prylar, får jag känna, och skjutstöd inte minst, för alltså det här är ju, mycket av det här är ju, det går ju inte utan vettiga stöd. Till de här 6,5 har jag ganska tunga benstöd. Nu har jag inte framme dem, men för liggande skytte. Och det är ingen idé att ta fram här nu, för då river jag bara upp golvet, för det är klor och jävelskap. Tunga pjäser. Men de ska ju ligga stadigt, annars är det ingen idé. Men till rävlocket så hittade jag, för det provade jag, precis som med piporna. Så jag köpte alla möjliga skjutstöd för sittande skytte som fanns under en period. Och beställde från USA och krångla. Körde länge med de här Primus Rapid Pivot Pipe. Då har du en adapter och så trycker du fast den här och så har du den här flexibiliteten. Nu har jag bytt, så nu har jag de här. Det är Spartan, men de går in i samma. Och det är just för att jag ska kunna sitta. Nu blir det inte så smidigt här, men alltså. Och så när jag får lägena, om räven kommer, så kan jag anpassa till olika höjd på terrängen genom att bara klämma. Och det ger mig ganska mycket, där sparar jag mycket tid. Och sen så gör jag så, om jag måste lägga mig ner då, så fäller jag ut den där och så. Ja, nu tog jag ju för mycket. Men så jag har alltid på, när jag lockar räv har jag både ett för liggande och ett för sittande. Och här är det då sådana här små skor för snön så att jag inte ska sjunka igenom. Jag försöker ju locka på skaren, men skaren är sällan så hård att den bär bössan på stöd. Så att jag har även på det sittande stödet så har jag någon form av snösko. På ripjakten, när jag använder 17-åringen, då skjuter jag helst från stavkors. Och det betyder att jag tar så stavarna mellan fingrarna så här, och sen så hittar jag någon sån här. Så jag har stavarna här då. Men om jag måste skjuta liggande, då har jag den här i en benficka. Och så slår jag på den här och så skjuter jag liggande så. Och då får jag också ett ganska snabbt bra stöd. Så jag gillar när det går fort, för det oftast är det inte så himla något utan det är fort. Men sen i fjol då när vi var och sköt jätter uppe i bergen och där, och det var nästan att jag satt lite på pass ibland. Då körde jag med tripoden här. Och det här är något som jag själv inte tycker att jag använder särskilt mycket hemma. Men jag märkte det när man satt i bergeterräng, så var det väldigt fint att kunna, liksom, då kan man ju fälla ut de här då, så att man får olika vinklar och sånt. Och du kan till och med göra sådana här varianter så att du kan vända baklänges lite grann. Och då får du ner, då kan du gå ner i brantare vinkel. Åt det hållet blir det då. Och man måste skjuta om man sitter på, som vi gjorde då, på en liten klipphylla och skjuter. Så jag tycker, skulle nog säga för de flesta så är skjutstödet, rätt skjutstöd betyder mer än exakt vilken jäkla kaliber eller bössa eller kikarsikte man har. Bara de är någorlunda vettigt anpassade, men skjutstöden är kritiska. Så det lägger jag rätt mycket tankemöda på faktiskt. Ja, men jag fick en enda sista jakt. Då, jag tror det blir Afrika. Om inte det då, jag borde ha skjutit buffel för länge sedan. Det kanske är dags. Men om jag bara får en enda jakt så kan det lika gärna bli en elefant. Då kan vi spåra en elefant och skjuta den på kort håll i någon jävla trång miljö. Det skulle jag kunna tänka mig som en sista liten insats. Alltså jag har ju aldrig hängt upp mig absolut på att det skulle vara viktigt för mig att skjuta en elefant. Men jag skulle väl ha varit med på den dagen, eller på den tiden när jakten fanns. Men en lång safari, alltså, för det är fortfarande så att det behöver jagas elefant för att skötas elefant. Så att utan jakt så kommer det inte vara någon ordning på elefantstammen heller. Så det är inte, jag ser liksom inget fel i att skjuta en elefant, men jag tror inte att det blir så mycket mer intensivt än att gå in i tät vegetation och du hör liksom magen bullra och du vet att det är nära som fan. Om den vill så kan den trampa ner i ett nafs. Och så skjuter den på kort håll snett uppåt. Jag har en känsla av att det är ungefär så intensivt det blir på jakt faktiskt. Sen om det är en troféjakt eller en skyddsjakt, det spelar för mig väldigt liten roll. Alltså jag hänger upp mig väldigt lite på troféer, det måste jag säga. Jag kunde nästan önska att jag brydde mig mer, men det är liksom, det viktiga för mig att få vara där och få göra det.
så. Ja, men det var ju kul. Det är alltid roligt att skjuta. Jag började ju bra, men sen tappade jag tempo. För då, när jag hade bommat 2 skott, då var jag ju lite feg sen. Så då stod jag och höll på en lång stund. Men roligt. Absolut. Ja, men nu har vi tittat igenom det mesta här. Och ja, det finns ju lite av varje som ni har sett. Och så här, så att kul att ni kunde komma hit. Och så hoppas jag att det blev någon behållning av det här. Då, så får vi se om det är någon som tycker det är kul att titta på.